Hej och varmt välkomna till Svenska Spels Heja Studio. Varje månad så utser Svenska Spel och Elitfotboll dam månadens spelare i Elitettan och Åbos damallsvenskan. Där vinnaren tilldelas hejapriset på 10 000 kronor som ska gå till något av klubbens CSR-arbeten. I dagens avsnitt så ska vi träffa de två spelare som har blivit utsedda då till månadens spelare i juni. Dagens första gäst är Umeå IKs Henna-Rikka Honkanen som stod för en smått otrolig juni då hon bland annat gjorde ett mål i 2-1-förlusten mot Morön och sen gjorde hon ytterligare ett mål i 2-1-vinsten mot Kalmar. Men det var borta mot IFK Norrköping som det smällde till ordentligt. Umeå vann med 7-1 och Henna-Rikka gjorde hela 5 mål. Vi ska prata lite mer här idag om hur det var att göra så många mål under en och samma match. Welcome to Heja-studion, Henna. Thank you. First of all, congratulations. You are player of the month in Elitettan. Oh, thank you. How does that feel? Yeah, it feels good. Yeah? It's like a... Well, this month was like kind of weird. I don't know. The games were quite weird, I think. But yeah, feels nice. Yeah. You had a fantastic game against Norrköping when you did 5 goals. Can you tell us more about that game? I think we had a great team effort, and we were strong in offense and defense way, and I just think that I was just at right place at right time. If I haven't been lucky in previous games, in that game I sure did, or I was like really lucky. 5 goals in one game. Have you ever done anything like that before? Maybe when I was a kid, but not like in higher leagues. Done 14 goals in 11 matches this year. What is the explanation behind your incredible season this far? I think we have a great team, and our players are such a skillful player, so they really can play me nice chances to score. So probably That's one of the biggest reasons. What do you think about your and your team season this far? I think our game has developed from the beginning a lot, and there's still a lot to do. So yeah, I think it looks good. We develop in each game and try to be better. So yeah. You say you have a lot to do. What exactly do you need to do to get even better? Sometimes we are struggling, and the games are what is the word? Our performance is not even. Sometimes there is bad moments, and last game also we had a quite bad moment in second half. So I think we need to push to be in every game to be really good team. So yeah, that's one thing I think. But your goal is to come back to Åbos damallsvenskan next year. What do you think about your chances to do that? Yeah, if we keep going like this, I think we have a great chance to fill our goal. So I really believe that. Nice. Once again, congratulations. How will you celebrate this? We have away games this week, 2 away games. We are leaving tomorrow, and then we come back on Sunday morning here, and then we have holidays, so I'm going home. So I think that's a nice way to celebrate it. Perfect. Thank you very much, Henna, for being here in Heja Studion. Thank you. Som månadens spelare så tilldelas Henna hejapriset från Svenska Spel på 10 000 kronor. Pengar som ska gå till något av klubbens CSR-projekt. Och med mig nu så har jag UIKs ordförande Christer Rut. Varmt välkommen. Tackar.
Du var ju med här i Heja-studion efter att Lisa Björk blivit utsedd till månadens spelare i april. Och då gick de här pengarna till eran sommar- och vinterakademi. Men nu så har ni valt att pengarna ska gå till något som ni kallar för UIK 360. Kan du berätta lite grann om bakgrunden till det? Ja, UIK 360 är ju vårt nya DNA som man brukar säga. För det handlar ju om att elitsatsande fotbollstjejer har ju oftast dubbla karriärer. Och som från föreningshåll så måste vi försöka stötta det på bästa möjliga sätt för att se till att deras livspussel, för att de klarar av sitt livspussel. Och då UIK 360, den handlar om att hantera alla de delarna i de här livspusslet 360 grader. Vi ska ta hand om våra elitsatsande 360 grader så att de kan utföra sin professionalismen till fullo. Och det handlar allt från hur vi hanterar skolor, jobb, det handlar om vi hjälper dem att bygga sin kunskap runt omkring kommunikation, vi hjälper dem att bygga sitt eget varumärke som ska kunna bli ett varumärke både inom sin idrott men också när de kommer till civila livet. Vi hanterar, hjälper dem inom ledarskap för att vi vet att forskning säger att om du stärker upp ditt ledarskap så blir det bättre presterande individ men också presterande i lag, i team, vilket innebär att vi får ett bättre lag. Så att UIK 360 är ett nytt förhållningssätt för en förening att kunna hjälpa elitsatsande tjejer att hantera sin dubbla karriär. Mm. Hur har ni jobbat fram det här konceptet? Oj, det är långt gångna samtal med bland annat idrottsskolan, universitetet. Vi har använt oss av näringslivet. Och egentligen handlar det väldigt mycket om att titta på vad är vi idag i som förening? För att oftast har ju föreningar olika förutsättningar att kunna hjälpa de här elitsatsande tjejerna. Och det beror lite grann på vart de ligger. Och vi i Umeå har ju en fantastisk förmån med att ligga i en stad som har både ett elitgymnasium men också en elithögskola. Och där i de två samarbetena så täcker vi upp väldigt, väldigt mycket när det gäller då, utbildningar och skolor och den delen. Men sen har vi ju också jobbat utifrån. Där har vi lärt oss att kunskapen om ledarskap till exempel, och då har vi också gått ut till näringslivet och ställt frågan, men hur kan ni hjälpa oss med det här? För att vi ser en win-win-situation. För att om näringslivet kan hjälpa oss att utbilda våra tjejer att bli bättre i sitt ledarskap, ja, men då kan vi betala tillbaka i form av utbildning, i form av kurser, i form av inspirationstal och så vidare. Och även då när de går till det civila livet så har de tagit det med sig. Då kan de bli mer attraktiva på när de ska söka jobb. Så det blir en fördelning av kunskap och gränsöverskridande hjälp så att säga. Mm. Hur har det här tagits emot i era kanaler och era nätverk hittills? Jättepositivt. Det har inneburit att vi har fått fler som har gått in och hjälpt oss. Bland annat så har vi fått ett samarbete med en bemanningsbolag som kommer att hjälpa oss att säkerställa att de får rätt så att säga, praktikplatser, dels att de kan få de rätta jobb de behöver. För det är så också att om vi kan pinpointa och hjälpa tjejerna att få rätt praktikplatser, rätt jobb innan de går till näringslivet, så har vi ju stärkt upp deras CV och då blir de ännu mer attraktiva den gången de går till och söker jobb då. Så att det har tagits emot väldigt, väldigt väl. Mm, spännande. Det låter ju som en helt rätt satsning och det är bara att hoppas att ni når de mål som ni satt upp också. Jag har bland annat läst att ni vill skapa bättre förutsättningar då för elitidrottande tjejer och bidra till starkare förebilder som du har varit inne på. Ja. Bidra till hållbarhet och förbättrad folkhälsa och som sagt en jämlik idrott där killar och tjejer värderas lika. Det känns som sagt mål som är helt relevanta för en modern idrottsförening. Helt rätt. Det är ju det roliga med UIK 360, det är
att det kommer aldrig, så att säga, det kommer hela tiden utvecklas. För ju mer partners vi får, fler som ser möjligheterna med att kunna, så att säga, vara behjälpliga och på sin tur också dra nytta av att kunna jobba för jämställdhet, desto bättre kommer UK 360 bli. Så att det vi är idag, vi kommer säkert ha det mycket, mycket bättre ju tiden går, vilket gör att det är en progressiv DNA som vi hela tiden utvecklar som förening. Mm. Spännande. Som sagt, stort grattis till att ni får Heja-priset och att vi på Svenska Spel kan vara med och bidra till det här, och lycka till med UIK 360. Tusen tack. Nästa gäst i Heja-studion är Olivia Skog i FC Rosengård, som ligger trea i poängligan med 7 mål och 2 assist på 11 matcher. Under juni så stod hon för 2 av målen i FC Rosengårds vinst mot Vittsjö. Bland annat en riktig kanon som vi ska titta lite närmare på här senare. Som sagt, månadens spelare i Åbos damallsvenskan är Olivia Skog. Tack så himla mycket. Det här var himla roligt. Ja, men visst var det det. Du, hur mår du? Jag mår jättebra. Vi har precis tränat och ja, livet leker egentligen. Mm. Härligt. Du gör ju din första säsong i den vita Rosengårdströjan. Och det känns ju verkligen som att du har kommit in rätt i din nya klubb. Kan du berätta lite grann hur det här första halvåret har varit? Första halvåret blev bra. Jag kände att jag fick kämpa väldigt hårt under försäsongen för att komma till den formen jag visste att jag hade i mig. Men det är klart, det tar lite tid att komma in i ett nytt lag, och vi mötte väldigt tuffa motstånd i Champions League där, så jag försökte lugna mig själv och tänka att formen kommer. Och den kom väldigt lägligt till premiären i Allsvenskan. Så sen dess har det flyttit på och gått förvånansvärt bra. Så jag är nöjd. Ja, men som sagt, det är 9 poäng på 11 matcher. Förra året så hade du 12 poäng på 21 matcher. Vad är det som ligger bakom att det har gått så bra i år då? Nej, men jag har tagit kliv de senaste åren, och nu har jag kommit till en klubb som är en nivå högre. Så att det gör ju också att jag utvecklas varje dag i träningar och matcher, och har spelare runt omkring mig som gör mig bättre också. Så att det har nog en del med det att göra. Mm. Du sa att det var lite svårt att komma in i allt under försäsongen. Nu har du ju en fördel att du såklart kände många av spelarna sedan innan också, från landslaget till exempel. Vad betyder det för dig att du ändå liksom hade koll på vilka du hade runt omkring dig? Jo, jätteskönt såklart. Så jag var absolut inte nervös när jag kom hit eller något sånt där. Annars kan ju det vara lite pirrigt så, men jag kände det egentligen hela laget. Så den biten var inte speciellt svår att komma in i laget på det sättet, men allt annat runt omkring och framförallt på fotbollsplanen var ju såklart en omställning. Så, men nu är jag inne i det och nu rullar det på. Härligt. Du, mot Vittsjö blev det som sagt 2 mål, varav det första var en riktig pärla. Jag tänkte att vi ska kolla på det lite grann tillsammans. Får du berätta lite grann om hur du tänkte där och då? Yes. Vad händer där bollen? Om man aktar sig här i Vittsjö när skotar han, och bollen försöker dra det till den mot den bortre. Jösses, vilken balja! Ja, jösses, vilken balja! Ja, nej, men jag gillar ju det. Alltså jag kommer där från vänsterkanten och driver in. Och det är många som har blivit duktiga på att liksom läsa att jag gärna vill gå in där. Så, och Vittsjö var bra på det också. Men då kände jag att okej, nu får jag finta inåt här. Och finta ett skott först för att få bort henne lite. Och det funkade den här gången. Så det blev en liten skottfint och sen var det bara trycka dit den och hoppas på att den går rätt upp i krysset. Ja, är det den något som man, liksom, kan man träna på det? Eller är det bara att en situation dyker upp och så kör man? Jo, man kan absolut träna på det. Jag tränar ju på min vänsterkant varje träning och försöker göra det så mycket jag bara kan på träningen också. Så hade jag inte gjort det i träning så hade det nog varit ganska svårt att göra det i match. Mm-hmm. Du blev ju månadens spelare också i fjol i oktober, men då i Djurgårdströjan. Vad skulle du säga att en sån här utmärkelse betyder för dig? Mycket, verkligen. Jag
Ja, jag är verkligen inte van vid att liksom bli uppmärksamma på det här viset. Så att det var stort förra året och det är fortfarande stort. Och jag är jätteglad att jag kan hålla upp den här nivån så att man kan få såna här fina priser. Och fantastiskt kul att kunna skänka en slant till välgörenhet också. Precis, och ni har ju valt att skänka de här pengarna till Football for Life som vi ska prata lite mer om senare här i programmet. Vad betyder en sån satsning som klubben gör för dig? Ja, men den här klubben är otrolig med så många olika projekt. Så det är fantastiskt kul att komma till en klubb som bryr sig om andra människor på riktigt och gör någonting av det. Tjejerna var nere förra året, tror jag det var, i Sydafrika, och det var en helt otrolig resa. Så jag hoppas att vi kan få åka dit och hälsa på gänget där och få se vad vår klubb gör för dem på riktigt också. Det har varit häftigt. Ja, men verkligen. Du, nu väntar ju ett litet landslagsuppehåll för dig här snart. Vi ska ner till Japan och spela OS. Vad ser du mest fram emot där? Det är så mycket att se fram emot så det är svårt att peka ut något. Men premiären mot USA, den ser jag väldigt mycket fram emot. Det ska bli otroligt kul att möta dem igen i mästerskap. Det känns som att vi möter dem varje gång vi möter dem. Vi spelar ett mästerskap. Så, och vi blir bättre och bättre mot dem tycker jag också. Så det ska bli otroligt häftigt att möta dem. Då får vi se om det blir publik eller inte. Men oavsett kommer det bli mäktigt. Ja, det är bara att önska all lycka till såväl i Japan som under resterande säsongen i Rosengård. Stort grattis till månadens spelare Olivia och tack för att du var med här idag. Tack snälla. Olivia Skog till deras hejapriset på 10 000 kronor av Svenska Spel som ska gå till klubbens CSR-arbete. Och man har valt Football for Life i Sydafrika där fotbollen används som verktyg för att stärka unga tjejers självförtroende och självkänsla. Och jag vill välkomna Anna Nyman som är ansvarig för den här verksamheten på plats nere i Sydafrika. Tack, tack. Du, berätta, vad är bakgrunden till Football for Life? Football for Life har drivit sin verksamhet här nere i Sydafrika sedan 2008. Och bakgrunden är egentligen att vi började samarbetet med Star for Life som är väl etablerat här. Dan och Kristin Olofssons program de driver i Sydafrika och Namibia. Så när vi började här så var ingången genom Star for Lifes skolor, vilka är utvalda tillsammans med Department of Education. Så vi startade upp vårt program inom 40 skolor, 41, och bedrev verksamhet väldigt lik svenska spelarutbildningen med zonverksamhet och lokal talangutvecklingssamlingar. Så som vi har drivit hemma i Sverige på den gamla goda tiden när jag fortfarande var aktiv på hemmaplan. Och anledningen till att vi gjorde det var att nu sa vi vill stärka unga tjejers självkänsla och självförtroende men med fotbollen som verktyg. Så vi satte planer i verket för att kunna nå ut till så många som möjligt genom spelare och ledare. Sen utvecklades det har utvecklats kontinuerligt sedan dess. Och 5-6 år tillbaka så öppnade vi vårt fantastiska damfotbollscenter som Vedeke har byggt för oss här på plats. Så nu har vi ett hem där vi kan jobba ifrån, där vi bedriver vår huvudsakliga verksamhet. Och så jobbar vi för att stärka upp verksamheten ute i distriktet i övrigt. Okej. Du har alltså då varit på plats och varit ansvarig för här sedan starten 2008. Hur ser ditt arbete ut? Det handlar väldigt mycket om att samordna olika instanser, stakeholders som vi pratar om här nere. Det vi gjorde i början var egentligen att vi drog hela lasset själva, vilket inte skapar någon varaktighet överhuvudtaget, utan det handlar väldigt mycket om kontakter och att skapa intresse hos beslutsfattare, skapa intresse och förtroende hos
den manliga delen av fotbollen, vårt leadership inom fotbollsförbundet, att få dem med på tåget. Och att istället för att göra allting själva, att försöka få andra instanser att ta ett större ansvar för att tjejer också ska få vara med på banan. Mm. Vilken effekt? Sen är det ju... Ja, förlåt. Nej, men fortsätt du. Ja, utöver det så är det ju naturligtvis den dagliga verksamheten där vi bedriver fotboll för våra tjejer. Vi har en akademiverksamhet som vi driver. Vi har lägerverksamhet, även om det nu där corona har ligger nere, kursverksamhet där jag som driver mycket av föreläsningsverksamhet. Mm. Men vilken effekt har ni sett av det här arbetet som ni gör då? Jag hade förmånen att sitta och gå igenom gamla kort här förleden. Och när jag sitter och ser tillbaka nu så ser jag att många av våra coacher som vi har utbildat nu var med i verksamheten redan när vi startade upp. Men det är ingenting som har pratats om eller att det har varit ett huvudsyfte när coacher har varit inbjudna. Utan det är bara det att jag har sett nu, känna igen ansikten på ungdomar som var med 2008 till och med. Zintle som jobbar på oss i Football Life, hon var med på den allra första matchen som spelades här nere 2008. Så vi kan se att många av tjejerna som har varit i programmet också finns kvar i programmet och tar sig an ledarskapsuppgifter. Så det är en väldigt, väldigt positiv effekt som vi har. Mm. Och hur tas det emot av tjejerna? Tjejerna älskar att spela fotboll. Så anledningen till att de inte spelar fotboll, om de inte gör det, är att de inte har stöttning hemma vid. Det är lite huggsexa om planerna, framförallt är det huggsexa om materialet. Så finns det en boll så är det inte så lätt för tjejerna att komma åt den bollen, utan det är killarna som spelar. Men mer och mer så har vi fått in tjejerna att dels så startar vi upp väldigt många fler damlag nu. Tidigare så har vi haft serie igång i en lokal kommun. Nu är det två kommuner till som har kommit igång med sitt damfotboll. Vilket är stort att bli etablerat. Så dels så att vi har rena damlag, men också att fler och fler tjejer faktiskt får chansen att spela tillsammans med killarna hemma i sin vardag, så att de har en stimulerande miljö. Och att de är accepterade som spelare också. Det låter ju som en fantastisk verksamhet verkligen. Det är otroligt roligt att vi kan vara med och bidra med viktiga medel till det här. Ja, tack så jättemycket. Nu ska vi dra igång här med damserien som jag sa i flera nya områden. Så det är stort behov av fortsatt ledarutbildning. Vi har redan utbildat mer än 40 domare. Introducerat kvinnor till domarskap, ska jag säga, inte utbildat utan introducerat. Men där har vi sett resultat. För en månad sedan så spelades distriktsfinalen på här sidan och då var det tre kvinnliga domare där. Där ser man ju att det verkligen gör skillnad det vi gör, att de verkligen kommer in i idrottsfamiljen och att de accepterar. Så dels så kommer vi att köra fortbildningar för fler domare och sen så har vi ett ledarskapsprogram som vi har jobbat med över en lång tid, Female Coach Development Program, tillsammans med Svenska Kostrådsstiftelsen som har beskrivit det. Så nu ska vi sjösätta att de kommer ut och jobbar mer i sin community, lag och bundet, men att tjejer oavsett vart de växer upp, att de ska få stimulans hemmiljö och att det finns kvinnliga tränare där ute som kan skapa en trygg och stimulerande utveckling. Så de här medlen kommer in med perfekt timing. Det är bara för att lockdown ska försvinna från Sydafrika så att vi kan dra igång verksamheten på ett säkert sätt. Precis, vi hoppas på det. Stort tack för att du var med och berättade, Anna, och varmt lycka till med er verksamhet. Tusen tack.
Månadens spelare i Åbos damallsvenskan och elitettan utses av jury som består av seriernas lagkaptener och representanter från media och partners. Totalt satsar Svenska Spel 160 000 kronor till klubbarnas CSR-arbete som vi delar ut genom ett hejapris till månadens spelare under den här säsongen. Vill du läsa mer om Svenska Spels arbete med sponsring så kan du göra det på om.svenskaspel.se/sponsring. Stort tack för att ni tittade. Vi ses snart igen.